Hej och välkomna till www.desomborderhoras.nu. Det här är en webbportal för gräsrotsfinansierad kultur. Mitt namn är Lars Demian och min kommande platta är vårt första projekt. Principen är rätt enkel. Ju fler som skippar in, ju mindre blir det per skalle. Så nu söker jag 300 modiga kvinnor och män som är beredda att avvara vad njutning 500 spänn kan ge dem en kväll ute på stan. Och istället satsa de här pengarna på att sponsra en ny platta med mig. Det är idén. Hur det funkar kan man kolla på den här sidan. Man trycker lite där uppe. Man trycker lite där. Och det är rätt enkelt. Inga problem. Hoppas ni gillar idén. Tack för ert stöd. Och vi ses snart.